Runda, göra omfattning på höjden. Ja, men precis. Höger, så att vi låser stenkistan och en linje neråt. Ja, det låter. Och trycker på. Men inte för långt fram. Och sen får ni göra precis vad ni vill. Men jag tänker så här. Safe och inte skjuta en kula eller ha lite kul. Kör! Ner på flanken! Ner till höger! Sprid ut det lite. Linjebygden höger! Bygglinje höger. Fiende höger retirerar! Skytte bekämpat! Höger! Hur ser det ut? Det känns som du är plutonchefen, jag kommer här som... Nej, men orientering, de tryck på lite mer på höger sidan. Två skyttar, vi nedkämpar en. Därefter, vi har en kulspruta som ligger på... Vet du, pottkullen, den lilla småkullarna, han ligger där. Småkullarna är där framme, men okej. Okay. Ligger där. De verkar gå mest i träsket tror jag, men jag tror de på höjden håller ner dem rätt så mycket. Så. Uppfattat. Det... De på träsket har många HSP så okay, ja. Det är egentligen bara upp till oss att hålla linjen här. Bra, vi kör på det. Ska vi försöka hålla linjen då och rycka framåt? Höger, ryck fram och bibehåll linjen! Rakt fram! Där! Skytten bekämpad! Mellan de två träden! Bra, då har vi det fixat. Håll utkik efter fler. Det kan vara så att han inte var ensam. Lägesrapportering. Vi har folk i korset. Ganska lugnt. Det kommer ut folk nu. Vi verkar bedömt ha en linje från i korset. Tack. Där! Kommer den vid stenen? Uppfattat. Faller tillbaka! Kommer ni stanna här? Ja, vi har vår grupp här. Där, Death Dragon på hjälp. De rör sig vänster från stenfortet. Uppfattat! En fiende stenfortet! Uppfattat! Fienden har bildat skyttelinje, stenfortet, ace-kanten! Jag täcker er! Ängskatt!
kanten! Där nere! Jag faller tillbaka. Någon kastar rök. Ser jävligt fint ut i och för sig. Seriöst, någon kastade pyro. Är det din Scorpion som ligger där? Nej, det är min. All right, bra. Jag vet inte fan, den ligger där nere i alla fall. Ingen aning om vem som kastar rök. Jag tror inte det var våra killar i alla fall. Vi skulle inte behöva kasta rök defensivt. Nej, det är ju... Jag skulle i och för sig ner med huvudet om jag var du nu, i och för sig. Jag är skjuten en gång och jag har inget vapen, så... Vad hände med MG3? Den slutade maten. Så synd. Ja, det är väldigt tråkigt. Det är det. Men vad ska man göra? Får jag skjuta runt och... Game! Bra jobbat! Bra. Snyggt jobbat. Inte illa. Jag blev utskjuten av den.